Kan jag visst. Det kan ju fan Ulf Lundell. Kan jag göra det också. En inställd föreställning är fan också en föreställning. Klockan var cirka 4:15. Fötterna gick fan inte att styra. På en gata jävligt stor och bred. Där lade man sig ned. Då kom ett svin och lade sig där bredvid. När vi där låg mitt i gatan, då kom det en sortkärring och den här gatan, hon sa. Man ser vem som spriten sväljer, baserat på sällskapet han väljer. Och då reste svinet på sig och gick bort. Han gick långt bort!